Då är det ytterligare en fråga och det handlar om beslutsnivå för utbudspunkter där Åsa Johansson ska svara på en fråga som kommer ifrån Marianne Utterdal, Sjukvårdspartiet. Vad krävs för att du ska anse att en förändring av utbudspunkter är av allmän intresse och bör lyftas till regionfullmäktige är frågan som Marianne har ställt till mig. Och då är mitt svar enligt följande att vad jag personligen tycker är inte det som ska styra vart frågor beslutas i Region Värmland. Utan det gemensamt beslutade reglementen och delegeringsordningar som styr det. Ska det ändras på detta så kommer det också att vara gemensamt politiskt tagna beslut. Jag har blivit kontaktad av människor som undrar över hur ska vi verkligen göra det här. Det här är illa. Då har jag svarat att jag har läst ifrån protokoll på hälso- och sjukvårdsnämnden i september att frågan är stoppad. Samtidigt som det stoppades med förslaget om att stänga jour och så vidare. Så då är väl frågan under utredning har jag sagt. Så därför satte jag ju kaffekroppen i halsen när jag såg SVT-inslaget igår morse. Vi har alltid haft en tradition och det säger ju också kommunallagen att när ett ärende är av allmänt intresse, ja då ska det upp hela vägen till fullmäktige. Och vi har förut idag diskuterat om vart Arvika-förslaget tänkte vara och inte vara. Arvika hade en otrolig kraft utifrån kommunala och företag och så vidare, så det blev en jättestor malungs där. Jag är social omsorgare, jag har både genom utbildning och yrkeslivet jobbat inom social omsorg. Jag vet att genom historien så är det alltid personer med funktionsnedsättningar som man sparar in först på. Jag hade hoppats på att det skulle vi inte göra nu, vi skulle skriva om historien. Att då få reda på att det här har tagit på förvaltningsnivå, påhejat av ordförande i nämnden, ja, där håller inte Sjukvårdspartiet med. Det här är inte bara en behandlingsmetod. Det här är för de patienter som behöver detta en utbudspunkt. Tack för att ni har lagt ett initiativ i nämnden. Då känner jag mig mer trygg. Tack. Tack så mycket för det. Kan vi då lägga den enkla frågan och svaret till handlingarna?